Den här uppgiften går att lösa på många sätt. Jag tänker visa två sätt. Ett som jag tror är det lättaste, det är det här. kvadratroten ur 100, det är detsamma som 10. kvadratroten ur 25, det är detsamma som 5. Och 10 delat med 5, ja, det är 2. Ett lite krångligare sätt kanske, det är det här. kvadratroten ur 100 delat med kvadratroten ur 25. Då finns det en räkneregel för kvadratrötter som ser ut så här. Kvadratroten ur något tal, vi kan kalla A delat med kvadratroten ur ett annat tal, vi kan kalla B, är samma som kvadratroten ur A delat med B. Så, där. så det här kan jag skriva som kvadratroten ur 100. delat med 25. 100 delat med 25 det är lika med 4. Så Det här är alltså kvadratroten ur 4. Och Kvadratroten ur 4 är 2. Man får fram samma svar i båda fallen. Men jag tror den här första metoden är mycket enklare.